Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Så, då får advokat Salkola ordet. Varsågod. Ja, jag tänkte att du själv ska få börja nu att berätta med egna ord om dina, dels om dig själv, så vi får en bild på det här. Många känner ju till ditt namn, många har sett dig, men jag skulle vilja att du själv beskrev din yrkesroll och hur du jobbar. Yes, jag har väl jobbat som journalist i knappt 20 år. Jag är utbildad på Journalisthögskolan i Göteborg och har en fil. kand. I medie- och kommunikationsvetenskap från högskolan i Halmstad. Jag har främst jobbat inom Sveriges Television och mest före programmet Uppdrag granskning. Sedan 2005 bestämde jag mig för att bedriva egen journalistisk verksamhet då, i sociala medier. Och jag blev väl en av föregångarna där. Nu är det ju jättevanligt med journalister då som jobbar så med det som kallas crowdfunding. Och jag har då använt min Facebook-plattform för detta. Där har jag skrivit reportage, jag har gjort livesända reportage, jag har gjort videoreportage då på den här sidan. Och detta var då efter jag bestämde mig för att gå min egen väg efter att jag har varit ungefär 10-12 år då på Sveriges Television. Och runt 2018 så började jag då få upp ögonen för Thomas Åberg här och näthatsgranskarna. Jag tog del av allmänna handlingar då som gällde Thomas Åberg. Jag intervjuade personer som hade haft med honom att göra. Samtidigt som jag såg Thomas Åberg då frekvent då framställa sig i media då och prata om brott och straff och kriminalpolitik. Och ända sedan 2010 har han ju figurerat i media. Han figurerar bland annat i den här boken då, i ett helt kapitel där han berättar om missförhållanden inom polisen och där hans kollegor och chefer då hängs ut med namn utan att få försvara sig. Och han driver opinion starkt både i sociala medier och men också i Sveriges största medier. SVT:s största nyhetsprogram, TV4:s största nyhetsprogram, Sveriges Radios största nyhetsprogram. Och det är inte bara om näthat utan han pratar, utan det är om kriminalpolitik, det är brottsutvecklingen i Sverige, det är terrorbrott. Och det han kritiserar ofta är polisens verksamhet då, där han jobbade en gång i tiden. Och han får då även då som sagt statligt stöd då för att driva den här verksamheten. Och när jag tittar då på näthatsgranskaren så, och granskar det närmare, så förstår man ju att det är ju Thomas Åberg är näthatsgranskaren. Man kan sätta ett likhetstecken mellan Thomas Åberg och näthatsgranskaren. Det var han som grundade näthatsgranskaren. Det är han som står som kontaktperson när man söker bidrag. Det är han som figurerar i media. Det är ingen annan. Och det har de själva sagt, att det är endast han som då får lön från då näthatsgranskaren. Och innan när jag gör sådana här publiceringar, då tänker jag ju, vad finns det för allmänintresse i detta? Det är så att hade Thomas Åberg varit mannen på gatan, så hade inte jag skrivit de här artiklarna som jag har skrivit om honom. Hade han varit känd för att ha varit med i Robinson, eller i Mästerkocken eller vad som helst, så hade jag inte skrivit de här artiklarna om honom. Men nu är då han en makthavare, en opinionsbildare, och som dessutom då är remissinstans till regeringen när de ska stifta nya lagar. Och då tänker jag att det finns ett stort allmänintresse kring att titta närmare på vad han har för bakgrund. När han sitter i våra största nyhetsprogram och pratar om moral, etik och brott och straff och lagstiftning, då måste man kunna fråga sig, vad har han själv för bakgrund?
Och när jag tittar på det, då visar det sig att han är dömd 5 gånger i olika domstolar i Sverige. Han har fått djurförbud efter att ha plågat ihjäl djur på ett synligen obehagligt vis. Han har dessutom då varit anmäld för djurplågeri av länsstyrelsen, men lämnat landet så att man inte kan utreda det här brottet. Han kommer tillbaks först när det har preskriberats, vilket vi kan bevisa i den här i det som vi har lämnat in då till er nu. Och detta sammantaget, då anser jag att det finns ett allmänintresse att berätta om Thomas Åberg. Om en tittare sitter och ser på TV4 eller SVTs nyheter, så ser man honom. Då har den tittaren rätt och får veta att den här personen som pratar om brott och straff och moral, han har även ett annat, det finns även en annan historia kring honom. Och även då de som sitter och ger honom bidrag från de här statliga myndigheterna, de har också rätt att veta detta. Och även de politiker då som anser att han ska vara remissinstans till regeringen har rätt att veta det. Det kanske ska vara så att Thomas Åberg ska vara en remissinstans. Han kanske ska ha synpunkter på regeringens lagstiftande arbete och rådgiva dem. Men då ska man kunna vara transparent och veta vad han har för bakgrund, vad han har för skelett i garderoben själv, och att han har dömts flera gånger själv för flera olika saker och brutit mot lagen. Och även då har varit i klammeri med sin arbetsgivare inom polisen. Då. Han är väldigt bra på att dra på sig en offerkofta här. Och det har väl varit då ganska genomgående med de man pratar med. Jag har ju pratat med, till skillnad från den här journalisten som skrev den här boken, så jag har ju pratat med de cheferna inom polisen och hans kollegor här som ger en helt annan bild och säger att det här stämmer inte. Det står inte, det som står i den här boken, det är inte sant. Och vad är det för bok du hänvisar till? Ja, det är ju en bok som väckte ganska stor debatt den här gången, jag tror det var 2016. Vad heter boken? Vittnesmål från poliser som vågat ryta ifrån av Hanne Kjöller. Där Thomas Åberg breder ut sig då i ett helt kapitel om missförhållanden inom polisen. Där då hans kollegor och chefer hängs ut då på löpande band. Så jag har ju bland annat då intervjuat de här personerna. Jag har gått till offentliga handlingar som sträcker sig ända upp till rikspolischefen. Och där man kan få det här verifierat. Hur Thomas Åberg har betett sig inom polisen. Hur han har använt polisens register på ett sätt som inte är tillåtet. Vi också har lämnat in bevisning för. Och även hans chefer har också uttryckt i media att Thomas Åberg att han far med osanning. Och det är väldigt intressant med Thomas Åberg, för han har ju då, han började med att anmäla väldigt många personer som delade mina inlägg i sådana här förenklade tvistemål. Och då kom de här personerna och fick sätta sig där med honom. De hade inga försvarare i sin sida som kunde hjälpa dem. De visste ingenting egentligen om Thomas Åberg, de visste ingenting om mig, de visste ingenting om mitt journalistiska arbete. Så de flesta gick ju med på att förlika sig med Thomas Åberg, för de var så rädda för honom. Annars hade han stämt dem på ännu mer pengar. Och jag har ju gått igenom, vi har också lämnat in då vissa av de här domarna. Då har Thomas Åberg suttit och sagt att nej, jag är ingen offentlig person, jag syns aldrig i media. Vi får inga statliga bidrag, har han sagt. Det har vi lämnat in också. Men samtidigt då när han söker bidrag från statliga myndigheter, då säger han att vi har varit med tusentals gånger i media. Och då passar det liksom Thomas Åberg att ha varit med i media, men när han sitter i rättegångar, då passar det inte. Då har han aldrig varit med i media. När vi satt på den muntliga förberedelsen då sa han att han hade varit med i media 1 eller 2 gånger. Men det kan vi ju, när han söker bidrag, då har de varit med tusentals gånger. Och jag kan ju i alla fall, minst vid 80 tillfällen som jag har hittat, så har han framträtt eller omnämnts i media. Från 2010, långt innan näthatsgranskaren startade. Och sen säger han även då att han inte har något agg mot mig. Men det menar jag ju att han har. Och jag vet inte om jag ska gå igenom de här punkterna, men vi kan ju i alla fall berätta att från och med...
Jag tänker på det här. Han har, vad jag förstår det som, och det har vi ju, som finns i vår sammanställning, bland annat skrivit själv om dig. Ja. Och det är ungefär år 2020 har jag för mig. Ja, så? Men det var ju då i samband med då att det har vi ju tagit upp här specifikt kring punkten 5 i stämningsansökan. Då började han just, då startade ju Thomas Åberg en insamling. Det var ju början av mars 2020. Då gick han ut offentligt i media och berättade om mig och hans stämningsansökan. Och då säger han bland annat att jag skapar ilska och rädsla för att tjäna pengar. Han kallar mig för brottsling och mobbare. Han skriver att jag kommer få fängelse. Han skriver att jag är en idiot. Han skriver att Joakim Lamotte begår brott. Han skriver att mina påståenden är falska. Alltså att jag... När är tiden då för detta? Det börjar ju då 3 mars 2020 börjar det. Ja. Och sen fortsätter det ju framåt. Ja. Och då har du svarat på det? Ja, han är med och startade en grupp på Facebook. Det har vi också lämnat in bevisning om. Där man går ut på att hetsa mot Joakim Lamotte. Där jag påstås livnära mig på homofobi och invandringshat. Han kallar mig för en superspridare av kriminellt näthat. Han går ut och kommenterar mig i Dagens Nyheter, Göteborgs-Posten, Sveriges Radio bland annat. Och från och med den, ja, i början av mars där när Thomas Åberg går ut, då blir det ju mer liksom en debattväxling mellan mig och honom. När han går ut och säger att jag far med osanning, när han skriver att jag är brottslig, då vill jag gå ut och bemöta den kritiken. Det måste jag ju kunna göra. Han sitter i våra största medier och pratar om mig. Och det är dit du vill komma nu då, Lamotte, det är att det är det du har gjort. Ja. Du har bemött honom. Och kan du konkretisera det när det du har gjort dem? Är det det som är i tilläggsstämningen då? Ja, bland annat då när han säger att jag far med osanning då, att jag ljuger och att han inte alls har varit då misstänkt för djurplågeri, då visar jag ju dokumentation, då visar jag offentliga handlingar som visar att det jag säger är sant. Jag har ingen anledning att ljuga om detta. Mm. Och det är inte så att när jag började granska Thomas Åberg, det har inte någonting med att jag vill tjäna pengar eller att jag hatar honom att göra, utan jag är journalist och det är mitt uppdrag att granska människor, framförallt människor då som lever på våra skattepengar, att visa vart våra skattepengar går i början. Och det första inlägget handlade ju också om vilka Sveriges Television tar in som experter. Ska man ta in Thomas Åberg som expert då när han har den här bakgrunden? Finns det inte någon annan man kanske borde välja istället? Och det menar jag, det har ett stort allmänintresse. Mm. Och det är mitt jobb som journalist att göra sånt här. Och sen, det är jättetråkigt att Thomas Åberg mår dåligt. Jag förstår att det är jobbigt att bli granskad. Det är jättejobbigt att bli granskad. Och det vet jag, har jobbat på Uppdrag granskning i många, många år. Och vi har granskat många, många människor som är makthavare. Och det är inte roligt för någon, kan jag säga. Men om man ska börja ta hänsyn till det som journalist, då är man inte konsekvensneutral längre. Och jag erbjöd ju Thomas Åberg. Jag kontaktade Thomas Åberg och sa att jag vill göra en intervju med honom. Så kan han få bemöta de här påståendena. Så får han mina reportage och mina texter, så får han bemöta påståendena och ge sin version av detta då. Och vad fick du för svar när du sökte kontakt med honom? Ja, svaret då var ju att de skulle polisanmäla mig ifall jag publicerade någonting. Och det är ju rätt allvarligt att man, en journalist som gör sitt jobb och granskar då en företeelse, en person, en organisation i det här fallet då, att den här organisationen hotar med att polisanmäla en journalist om man publicerar de här reportagen. Nej, men det är ju så, och jag har ju, och det är ju inte bara de här, dels har vi ju den här bevisningen som vi har lämnat in i fysisk form som består av då handlingar från olika domstolar i Sverige, och det består av då allmänna handlingar från justitiekanslern, det består av handlingar från kronofogden till exempel, men det handlar ju också mycket om intervjuer som jag har gjort med människor som bekräftar den här bilden.
Jag har intervjuat till exempel personer på länsstyrelsen, veterinärer där som haft med Thomas Åberg att göra, som vittnar om det här brutala sättet han har tagit livet av djur på. Och jag har pratat med personer då inom polisen som vittnar om att de saker han framför i media på olika sätt och i den här boken, det stämmer inte, utan snarare är det Thomas Åberg som har varit problemet. De beskriver honom som en psykopat, en narcissist, en person med grandios självbild och en person som, ja, som en mytoman som har väldigt svårt att hålla sig till sanningen. Och det ser man ju också när man granskar det som vi har lämnat in här, så ser man att det är en person som har svårt att hålla sig till sanningen. Och det är ju bara, jag ska inte bli långrandig och sitta och gå, jag kan inte, ska inte berätta om det nu, utan det kan ni ju läsa i de här handlingarna som vi har lämnat in. Men som journalist så är det viktigt att... Du anser att det här har varit ett allmänintresse? Ja, det finns så pass stort allmänintresse att berätta om Thomas Åberg och hans verksamhet, i och med att han har den rollen som han har i samhället. Och det är det jag har gjort, helt enkelt. Ja. Jag ska bara se om det är något jag har... För annars har jag inga fler frågor till dig just nu. Nej. Om det inte är någonting. Nej, men det är väl så. Men det är ju sammantaget kan man ju säga att det är så att han har en sån pass position när det gäller att driva opinion kring brott och straff och moral och, alltså, och lagstiftning i Sverige, så man kan inte bortse från hans bakgrund i detta. Och därför anser jag att allmänintresset är så pass stort så att jag som journalist vill berätta om det. Bra. Tack. Advokat Söderlund. Tack så mycket. Bara så att vi får det klart, Joakim. Det är du som har gjort alla de här publiceringarna som är aktuella i det här målet. Ja, det stämmer precis. Ja, okej. Och de här uppgifterna, så som du skriver om Thomas Åberg, tycker du att det är uppgifter som är nedsättande, man pekar ut någon som brottslig eller klandervärd sitt levnadssätt? Jag tänker inte på uppgifterna på det sättet. Jag tänker på något som, är det här relevant att publicera eller inte? Finns det ett allmänintresse av det här? Sen får vi andra göra den bedömningen. Men att peka ut någon som djurplågare, skulle du säga att det är att peka ut någon som brottslig? Alltså i det här fallet är det ju fakta. Min fråga är, tycker du att det är att peka ut någon som brottslig? Att peka ut någon som djurplågare? Och mitt svar är att det är fakta. Du vill inte svara på frågan? Jag har svarat att det är fakta. Okej, noterar vi det. Att peka ut någon som missbrukar ett system, ett polissystem, skulle du säga att det är att peka ut någon som brottslig i sitt förfarande? Jag skulle också säga att det är fakta. Och är det likadant med alla andra olika delar som du har pekat ut Thomas Åberg som? Är det också fakta? Ja. Kan du förstå att det sprider missaktning om Thomas Åberg att skriva om honom på det här sättet? Alltså, som jag har sagt tidigare, så är det inte roligt att bli granskad och folk kan bli arga på en. Men och samtidigt kan jag också säga, alltså, på någonstans säga att det är ju inte jag som har begått de här handlingarna. Det kanske är handlingarna som folk är arga på. Och sen berättar jag om det. Det är ju samma sak om någon chef på något företag förskingra pengar eller någonting och så kommer det fram. Det är klart att folk blir arga, men då kan man ju inte skjuta budbäraren. Har du tagit del av kommentarer och så som skrivs under dina inlägg? Jag tar del av vissa kommentarer. Ja. Har du sett de här hatfulla kommentarerna som har kommit som följd? Nej, just de här har jag inte sett. Men just de här. Vad har du sett för typ av kommentarer då? Ja, det minns jag inte. Det var ju så länge sedan. Det var ju, nu, det här 2018 skrev jag ju det här inlägget. Det är ju 4 år sedan nu. Och då var det, när var det då? Då var det några år efter att Thomas Åberg hade begått de här handlingarna. Nu är det ju ganska länge sedan, men då var det ganska nära i tid. Men jag kan inte säga att jag minns de kommentarerna från 4 år sedan. Nej, okej. Har du fått kännedom om att personer då som har delat vidare dina artiklar, dina inlägg, har blivit dömda för förtal? Ja, jag har ju till och med hjälpt vissa av dem med att betala rättegångskostnader. Okej. Och sen därefter har du gjort ytterligare publiceringar som är aktuella i det här målet.
Ja, jag anser ju fortfarande att det är mitt jobb som journalist att göra. Jag tänkte bara göra något nedslag här på de olika publiceringarna i fråga, för att jag är lite nyfiken på syftet med de olika publiceringarna. Om vi tar den som är gjord den 5 mars. Ska se vilken av dem det är. Vet du vilken jag pratar om då? Det är publicering nummer 5 i stämningsansökan. Där du ska ha skrivit, där jag bland annat berättat om att han fick djurförbud efter att ha plågat ihjäl sina djur. Vad var syftet med den här publiceringen? Detta är ju ett inlägg efter att Thomas Åberg själv har gått ut offentligt och berättat om att han tänker stämma mig för förtal, och att Thomas Åberg har gjort en insamling då för att ha råd att stämma mig. Mm. Och då skriver jag på min sida att, om jag minns det rätt, om det var då jag också bad om stöd för att kunna anlita jurister då för att kunna också svara då på det här. Men om jag ställer mer konkret, vad var syftet med att skriva ut i det här inlägget att han har plågat ihjäl sina djur? Vad var syftet med att skriva den uppgiften? Ja, men det är ju en återberättelse av, han har ju anmält mig för att jag har sagt detta. Han har ju själv skrivit detta på sina sidor, att han har stämt mig för att jag har berättat detta. Och då återberättar jag det som Thomas Åberg själv har skrivit. Ja, så syftet det är för att återberätta vad han har skrivit och för att börja samla in pengar? Ja, precis i det inlägget så bestämmer jag mig också för att jag, för i och med att det är ett sån här typ av mål kan det ju bli ganska stora kostnader att anlita en advokater. Och då undrar jag om det finns någon som kan hjälpa mig att samla ihop pengar så att jag har råd att göra detta. Thomas Åberg skickar ju också, han vill ju förlikas med mig att jag skulle gå ut och be om ursäkt och jag skulle betala 100 000 kronor och lite allt möjligt för att förlika mig. Men jag ville ju inte det, utan jag ville ju hellre ta det hit så att det, så att det kan prövas då rättsligt. Men ska jag förstå det som att den publiceringen, det var inte något granskande syfte av att publicera de här uppgifterna? Det är ju en pågående publicering, men detta är ju... alltså allt jag gör har ju journalistiskt syfte på något sätt. Här har du ett journalistiskt syfte att jag berättar för folk vad som händer i det här ärendet. Men är det ett granskande reportage om Thomas Åberg? Ja, det är ju ett journalistiskt berättande. När han har gått ut och berättat, då berättar jag på min sida. Och så, det beror ju på hur man definierar journalistik. Ja, det har du helt rätt i. Men jag har lite svårt att förstå själva syftet att du måste skriva ut att han har plågat ihjäl sina djur. Men att det skulle ha någon form av granskande syfte här i den här publiceringen av Thomas Åberg. Ja, varför skulle du inte ha det? Syftet som jag förstod på dig var att du ville börja samla in pengar. Och att även berätta vad som sker i det här ärendet för allmänheten. För det har ju ett allmänintresse det här. Det är ju, alltså, det är många medier som rapporterar om den här processen. Och jag är en av dem. Mm. Men var det nödvändigt att skriva ut det här med djurplågare och att han har plågat ihjäl sina djur återigen? Var det nödvändigt? Ja, men han har ju det. Var det nödvändigt för att folk skulle få till sig budskapet av att man skulle börja samla in pengar? Ja, varför skulle det inte vara det? Okej. Okay. Och de efterföljande publiceringarna där också som tar sikte mycket på just hur långt det var kvar till rättegång och liknande. Var det nödvändigt att även där skriva ut att han var polisanmäld för djurplågeri och att ha plågat ihjäl sina djur? Är det samma svar där? Ja, det kan jag säga. Det är ju en berättelse om den, i och med att han själv då berättar om... Något ställe så handlar det ju om att han gick ut och sa att jag ljög och att jag spred lögner om honom, att jag hade fel i detta då. Då ville jag ju gå ut och lägga ut fram bevisning för att jag inte hade fel utan för att det var sant. Vet du på ett ungefär hur pass mycket Swish-inbetalningar du har fått efter de här olika publiceringarna?
Nej, det vet jag inte så på rak arm. Och det är, tummen och pekfingret. Och det är ingenting jag kommer sitta och prata om här heller. Nej. Jag pratar kan inte, du säga jag... mellan tummen och pekfingret? Det runda svänga. Jag sa att jag inte kommer sitta och prata om det, för jag förstår inte varför det är intressant i sammanhanget. Mm. Jag får ställa samma fråga. Vilken betydelse det har i målet? Syftet med publiceringarna. Okay. Det kommer definitivt framkomma i min plädering. Kan jag mena på. Det är därför jag är intresserad av att veta hur pass mycket pengar det har handlat sig om. Ja, men det går inte att säga. Ja, det går att säga, men jag förstår inte syftet med det överhuvudtaget. Inte svara på mina frågor om du inte vill. Så att... jag får lön för mitt jobb, precis som du får lön för ditt jobb. Mm. Men jag ifrågasätter inte det, varför du sitter där och försvarar Thomas Åberg. Det är förmodligen inte många som skulle gjort det, men det... får man bra lön så gör man väl det. Om vi vänder på det utifrån de här uppgifterna som du har publicerat om Thomas Åberg. Om du skulle ha blivit uthängd på det här viset, att man ska ha skrivit att du skulle vara på det här sättet som du har skrivit om Thomas Åberg, hur skulle du ha uppfattat det? Ja, för det första så skulle jag ju inte begått de här handlingarna som Thomas Åberg har gjort. Och hade jag gjort det så skulle jag aldrig i mitt liv framträda i TV någon gång och prata om brott och straff. Ungefär så tänker jag. Ja. Ska jag ställa min fråga igen eller vill du undvika att svara på den? Ja, men det är mitt svar på din fråga. Ja, jag testar att fråga igen då. Om du hade blivit uthängd på det här viset med såna här uppgifter att du var en djurplågare, att du hade gjort de olika delarna, hur hade du uppfattat det? Hur hade du tagit till dig det? Alltså, det är en alldeles för hypotetisk fråga. För om jag hade begått de här handlingarna, då hade jag förmodligen haft något annat. Då hade jag förmodligen också lidit av de här narcissistiska dragen som Thomas Åberg lider av, uppenbarligen. Och det blir för hypotetiskt för mig att svara på hur jag skulle mått i så fall. Jag får be Jocke att tänka lite på hur du uttrycker dig i den här salen. Nej, jag återger ju bara vad människor som jag har intervjuat berättat egentligen om Thomas Åberg. Jag har inga fler frågor, tack. Tack. Då är förhöret slut.